Kan jag prata? Ja. Nej, men då ska vi ju precis nu rigga för att göra en ljudmätning enligt MIL-standard. Och då börjar vi egentligen med att sätta ut en punkt för mätutrustningen. Och den har vi ju så att en bra bit ifrån. Vi har en 10 meters kabel. Ja, nu har den här tvinnat ihop sig. Vi har ju en 10 meters kabel, eller jag tror till och med en 15. Så att operatören som sköter själva mätningen inte behöver vara där. Och det är så är det egentligen enligt MIL-standard också. Att man ska inte vara mer än nödvändigt i operatörer runt omkring. Och sen så har vi då så, nu borde jag komma hela vägen fram. Sen har vi då riggen här. Och då sätter jag den i de här. Så att vi vet att vi får en fast punkt för hela mätningen. Och det är de här två då. Nu har vi en typ 1 mikrofon här. Peak mäter den. Och den ska ju vara då på 160. Det är den inte. Får vi sänka lite grann. Vi sänker till så mikrofonhuvudet är precis på 160 från mark. Och det här har vi redan mätt. Men bara för sakens skull ändå. Så nej, se på tusan. Den ska lite längre bort. Det här ska ju då vara 90 graders vinkel ifrån skjutriktning och 1 meter ifrån. Där har vi prick på 1 meter. Vi kollar igen så att den fortfarande är på 160. Det är den. Och här har vi en liten pigg som sticker upp. Den vill vi också ha på 160. Den är faktiskt lite låg. Eller hög menar jag. Där är den på 160. Så då har vi skjutriktning ditåt. Och rakt vänster om mynning 90 grader. Så har vi mikrofonen på 1 meters håll. Båda punkterna är på 1,60 ovan mark så att säga. Och då är det egentligen bara att sätta igång och mäta. Den operatören som vi har en bit bak, den sköter mätningen och ser till att vi får med varje impuls. Och är också den som ropar ut och säger att klart för skott och så vidare. Så då kör vi igång. Ja. Är det klart? Ja. Är det klart? Ja. Ja. Ja, men då har vi precis gjort första mätningen av, det brukar typiskt bli någonstans mellan 3 till 5 per session. Och det vi mäter idag är en XS 108. Så får vi se vad vi landar på. Eh, 117. Vi filmar det här. Här har vi massa data vi får med. Bästa får man ju när vi sen sätter in i datorn. Så lägger vi in det dels i kalkylen men också i så har vi ett program för det här. Just det. Nu har vi inte datorn med oss ut idag, men där ser vi ju all data. Man kan se även om vi får ljudstöts till exempel, för man får upp som en graf egentligen med alla mätvärden mätt under en given period liksom. Då får man ju då exakta piken. Den är ju lite dum sådär, man skulle egentligen vilja sett i realtid så här, jajamän, varje skott har den här piken. Man kan ju bara som gissa sig till här. Och jag fick ju på den där så plingade det ju till och då tyckte jag att det stod så här 111 till Ja. 114. Det gör det fint det.
Ja, det känns ju lågt. Ja, det känns det. Ja. Jag skulle tippa på att han är någonstans runt 100, kanske 133, 134 någonstans där. Ja, så högt var det inte, åtminstone inte. Men nu skjuter vi ju 308 idag. Och XS 108 den gör ju 27 decibel på 308. Och nu har vi inte skjutit referensskottet än. Det brukar vi alltid göra. I alla fall 1-2 skott utan dämpare. Och då får man ju dagens snitt även odämpat. Men där brukar vi någonstans hamna på 167 decibel. Enligt den där milstandarden då. Referensmätaren. Och 27 decibel ifrån det blir ju någonstans runt, ja, vad blir det? 140 decibel va? Ungefär. Så vi får se när vi kommer in. Ja, Men då har vi tre runder till. Kör vi. kör vi.